Du har kört snyggt solo. Va? Snyggt solo, snabbt. Jag kör inget solo. Okej, skit i det då. Arriba! Kan du inte down med vad down, Jokan. Down med Silly. Down med Silly. Här kommer min kopp. Jag har glömt låten med en god kopp. Jamie Chan, why suffer? Det är en kåt anka. Vad är det bästa kund idag? Alltså jag känner att vi kommer aldrig komma ut på berget, jag lovar. Vi kommer aldrig komma dit. Det kommer sluta med att man är riktigt sent nu. Ska vi dra nu? Paja halsen. Åh. Ska vi gå eller? Ja. Måste säga hej då. Jag måste ha min kaffe. Jamie säger hej då. Hurra.